att vårt ständiga behov av svindlande, vindlande och vittfamnande berättelser intensifieras i farsoternas skugga är lika odiskutabelt sant här och nu, halvannan månad in i pandemins andra år, som det var för snart 700 år sedan när Giovanni Boccaccio i sin Decamerone lät 10 unga florentinare fly undan böldpesten till en lantvilla där de berättade 10 historier vardera. Den ena fräckare än den andra, om liderliga präster och kvinnor som delade i sina män de mest fantastiska lögner för att få en hederstund med sina älskare. Under dessa eländiga månader, snart 15, har vi slukat såväl stort och brett anlagda romaner som Lydia Sandgrens samlade verk och Claes Östergrens renegater och otaliga tv-serier som nu senast Den vidunderliga snabba cash. Så det är med glädje och tacksamhet ett privilegium att denna soliga och kylslagna vårkväll får hälsa er alla där ute i den digitala Gutenberg-galaxen välkomna till Göteborgs stadsbibliotek och ett samtal med en av de verkligt stora berättarkonstnärerna, den finlandssvenske författaren Kjell Westö, vars senaste roman Tritoner som kom ut i höstas utspelas i en nära postpandemisk framtid. Välkommen Kjell! Tack ska du ha, Ragnar. Det var en fin presentation. Jag ska också hälsa dig från en gemensam vän, nämligen Theo Kallifatides, som låter hälsa att när du kallar honom den elegantaste av författare så håller han fullständigt med dig. Vad bra. Jättefint. Kjell Westö debuterade 1986 med diktsamlingen Tango Orange och fick sitt stora genombrott 10 år senare med romanen Drakarna över Helsingfors som inledde en serie fristående romaner om människöden med 1900-talets Helsingfors som suggestiv och detaljskarp fond. 2013 fick Westö Nordiska rådets litteraturpris för att nu nämna ett av många prestigefyllda priser och utmärkelser som Westö tilldelats. Han är också gitarrist i coverbandet What och en gång i tiden nyckelspelare i det finska författarlandslaget. Likt Jacques Werup och Theodor Kallifatides är Kjell Westö alltså ett fint exempel på att musikalitet och bollsinne är stora tillgångar för en författare. Det som gör Kjell Westös rundmålningar på en gång så tillgängliga och utmanande är dels förstås prosans konstnärligt omutliga fördelning av skuggor och dagrar som med Shakespeares definition av poesin skänker airy nothing, a local habitation and a name. Dels att de är genomsyrade av övertygelsen om berättandets kraft och förmåga att utforska människolivet och dess gåtor, där nuet är sammanvuxet med historien likt siamesiska tvillingar rygg mot rygg, så att vi samtidigt ser det förflutna sugas in och ner i tidens slukhål och framtiden rusa oss till mötes. Ja, hos Kjell Westö är varje människa ett mirakel. Som den sista meningen i Gå inte ensam ut i natten, den fjärde romanen i Helsingforssviten, lyder i all melankolisk förtröstan. Kjell, apropå Gå inte ensam ut i natten så sa du med en emfas i en intervju när den kom ut för 10 år sedan, 2011, att du var, och nu citerar jag dig, färdig med Helsingfors, slut på stat, en gång för alla. Och lockades till och med av tanken att bli minimalist at 50. Nu vill jag fråga dig. 10 år och 3 romaner varav endast Tritonus inte har Helsingfors som scenrum senare. Plus ett romanprojekt in progress med Helsingfors under mellanfreden fram till fortsättningskriget som fond. Och den svavelgula solen på väg att bli film. Så verkar det för mig onekligen som om din berättarlust har fått dig att överge de minimalistiska ambitionerna och att bli kvitt Helsingfors. Är det sant? Två saker kommer jag genast att tänka på. Det ena är det olyckliga i att alltid bli intervjuad eller väldigt ofta bli intervjuad när man precis har slutfört en bok och den har gått i tryck. För då är åtminstone jag alltid så utpumpad så jag säger de mest, vad ska man kalla det?
jag söker empati i min trötthet och säger saker av den där typen. Sen när jag har återfått krafterna så blir det, som du just redogjorde för, annorlunda. Men ändå ett korn av sanning i detta, alltså den här, nu har det blivit tre romaner efter det, två av dem Helsingfors-romaner, Hägring 38 och Den svavelgula himlen. Och jag håller på med en roman igen, men jag har bara skjutit upp den här minimaliströmmen. Nu är det minimalist at 65. Jag är rädd att jag ska bli det, men jag har liksom skjutit upp det nu då med 15 år. Ja. För jag älskar noveller och faktum är, jag ska sticka in en parentes här. Vid sidan av ett romanprojekt som vi kanske ska återkomma till senare så håller jag på just nu och skriver tillsammans med en författarkollega vars namn jag inte tänker nu uppge. En kortprosabok med arbetsnamnet Åren där vi skriver korta texter som handlar om tidens gång med avstamp i olika år. Och jag njuter så storligen av att skriva dessa 1-4 sidor långa korta prosatexter att jag faktiskt på allvar, den här drömmen att bli minimalist har snarare vuxit och stärkts. Men jag skjuter det på framtiden så länge romanidéerna tvingar sig på mig då. Och det verkar de ju göra, som det sagt. Det verkar de, ja. Ja. Som du sa när vi pratades vid innan sändningen kom igång så korsades våra vägar senast i sinnevärlden i kön till ETC:s alternativa bokmässetält på Heden den där solgassiga lördagen i september det underliga året 2017 med Nordiska motståndsrörelsens demonstration i faggorna. Då talade vi en stund om författarbojkotten mot bokmässan på grund av beslutet att bjuda in den högerextremistiska tidskriften Nya Tider. Ett beslut som för övrigt blev upprinnelsen till en segdragen och infekterad debatt om yttrandefrihet och intellektuellt ansvar. Hur ser du på den problematiken och det ställningstagandet idag? I denna med din formulering ett brev till din författarkollega och vän Juha Itkonen, den värld, citat, där mänskligheten förefaller helt tudelad när det gäller längtan efter å ena sidan ett frihetligt och solidariskt samhälle och å andra sidan ett tyranniskt och auktoritärt. Hur skulle du förhålla dig till detta idag? Alltså jag är ju då hösten 2017. Och debatten hade ju börjat långt innan, den hade ju börjat våren 2017 eller kanske till och med vintern 2017. Då fattade jag efter stor vånda och mycket grubbel valet att då åka till Göteborgs bokmässa 2017 och göra motstånd mot nazism och fascism på det sättet. Och då blev det ju en ganska hetsig debatt och det fanns unga kollegor som till och med anklagade oss som åkte för att vara någon slags medlemmar till mörka krafter, till högerextremistiska krafter. Och för mig, det sved kan jag säga, för jag är ungefär så svuren antinazist och antifascist som man kan bli. Det handlar ju då om hur man såg, vad man tyckte att var det rätta sättet att göra motstånd mot de mörka krafterna. Och jag fattade efter stor vånda det beslutet och också därför var det så viktigt att när jag sen hade på mässan lediga stunder så gick jag ut på Heden. Ja. Och kom till den alternativa mässan och till demonstrationen, för det var ju där jag hörde hemma. Ja. Jag tror inte att sammanfatta så här många år efteråt, så jag tror ingenting är vunnet. Ingenting blir vunnet av att människor som i princip är på samma sida håller på att beskylla varandra för svek och för felaktiga beslut. Det är jätteviktigt, det vet vi från historien så många gånger. I historien har de så att säga goda krafterna som bara är lite oense bekämpa varandra. Varit nästan blinda för varifrån mörkret verkligen kommer. Mm. Låt inte det nazistiska trädet skymma den socialdemokratiska skogen som den tyske kommunistledaren Ernst Thälmann en gång sa. Vilket ju vi vet vad det ledde till. Det vet vi. Och Tyskland i sen 20-talet till 30-talet ett bra exempel på just detta. Ja, för då ägnade socialdemokraterna och kommunisterna alla krafter åt att bekämpa varandra. Ja. Och så gick det som det gick. Och det är ju detta som också utgör avstampet för, jag vet inte om du har läst, Åsa Linderborgs dagbok, Året med 13 månader. Det börjar ju exakt där.
Och där kom ju alltså MeToo in också. Och det är ju alltså det året som följde på bokmässan där. Ja, var ju inledningen till en polarisering som vi vars efterdyningar och effekter, vars efterskalv vi känner av än idag. Den hade väl börjat polariseringen hade kanske börjat lite i smyg eller den hade smygit fram tidigare. Men då blev positionerna låsta. Ja, man får väl säga att under de 4-5 senaste åren har den liksom, kan man säga, exploderat. Det har hänt så mycket, det har varit liksom tumultariska år och en följd av den tumultariska värld vi lever i idag så är ju då att till exempel högerextremism har vuxit fram i Europa på ett sätt som jag åtminstone, om man hade sagt till mig när jag var ung på 1980- och 90-talet att så här kommer det att gå, så hade jag inte trott. Nej. Jag menar, redan när Ny Demokrati kom in i riksdagen så sa man ju det till sig själv att herregud, om jag hade sagt det här för 10 år sedan så hade jag blivit fått rådet att söka hjälp. Det är, och nu är ju det alltså en verkligen ultralight position. Det är ju mycket, mycket starkare krafter och mycket mer genomtänkta krafter i rörelse nu. Så har det gått. För oss 1900-tals människor som både du och jag är, det skiljer ju några år, men så mycket så härstammar vi från samma tid. Så. Ja. Ja, jag tror att för sådana som oss, för många av oss, så är liksom den nya millenniets 2 första årtionden varit en, låt oss kalla det en absurditetens frammarsch, att världen har bara blivit mer och mer bizarr och svår. Ja, våra tankar i våra föreställningsvärldar är ju helt betingade, alltså står i relief mot andra världskriget. Alltså det var ju den stora berättelsen som föregick oss. Jag är född 5 år efter kriget och min morfar var jude, så jag fick alltid höra om Hitler hade vunnit kriget hade du aldrig blivit född. Vilket ju var ganska tungt när man var 5 bast. Va? Men det har bestämt, alltså det att studera historien har för mig varit en självklarhet. Och en nödvändighet. För mig var det inte en självklarhet först. Så jag är född lite senare då. Jag är född 1961. Och som riktigt ung så försökte jag dyka in i anglosaxisk populärkultur och liksom låtsas att jag är född långt efter andra världskriget. Och det berör mig egentligen inte så mycket. Och det här var ett så fruktansvärt tankefel. Alltså dels är det ju ett tankefel rent kronologiskt. För jag är född 16 år efter att andra världskriget tog slut, och vad är 16 år? Det är ingenting. Men så kom jag dessutom från en släkt alltså där både farfar och morfar hade stupat i krigen. Mm. Så att tänka så som jag försökte göra när jag var låt oss säga 15-20, så det upptäckte jag ju sen när jag blev vuxen på riktigt, så upptäckte jag ju att det här är inte hållbart. För det är precis som du säger, det är ju den stora tragiska berättelsen som finns som fond för vår generations egna upplevelser. Och också är, så att säga, en traderad erfarenhet och en traderad historisk erfarenhet som gör att vi, som jag kommer att komma in på lite senare i samband med Hägring 38, att vi vet vad de här fraserna om kulturfrämmande element och var de kommer att hamna till slut. Vart det där, de där idéerna för världen. Och jag kan tänka mig att det fanns en annan komplikation för dig med två stupade, en stupad farfar och en stupad morfar, eftersom Finland ju faktiskt de facto var Tysklands allierade. Att det var inte lika självklara ställningstaganden och inte, och att de betingade ett pris i det sociala och privata livet. Var det så? Det där är jättekomplicerat. Det var ju en sak som vi i Finland hade jättesvårt att möta. Alltså vi hade alla möjliga, när jag var barn till exempel och gick i skola och växte upp så här. Det fanns alla möjliga teorier byggda kring detta som skulle liksom befria oss från insikten att vi hade varit Tysklands allierade.
att vi förde ett separat krig mot Sovjetunionen mellan 1941 och 1944. Det fanns en teori som kallades drivvedsteorin, som handlar om att små nationer är så maktlösa i historiens stora virvlar jämfört med stormakterna, att vi är som drivved i dessa historiens virvlar. Sånt växte jag upp med, liksom, det skrevs och sades så, men med den beska och bistra sanningen är ju det att vi, det var inte ett separat krig, utan vi stred ju så att säga jämsides med. Men det var ju också en tid då det är väldigt svårt att hitta. Jag menar, i Sverige igen så talar man om, har man talat mycket om den skuld som fanns i att tillåta transitering och vidare. Att det där. Men det är ett tema som har varit svårt och som jag har inte själv skrivit så mycket. Jag har undvikit faktiskt att skriva romaner om själva krigen just för att min farfar hade stupat och det var ett sådant trauma i min släkt. Men det har kommit mycket finsk könlitteratur på senare år som nu försökt behandla. Ja. Alla dessa tyska Wehrmacht som fanns uppe i Lappland och det där, vi behandlade sovjetiska krigsfångar och den här typen av tema. Detta tycker jag för oss osökt över till just Hägring 38. Det är en roman som med Helsingfors som fond utspelas i onådens år 1938. Och som du gör ett omskakande ödesdrama av, om några människor ur den finlandssvenska borgerligheten som lever i en tid som är obehagligt lik vår egen. Men det skriver du inte läsaren på näsan, vilket gör det ännu mer effektivt. Och där drömmen om renhet och folkgemenskap fört världen till avgrundens rand. Så bland de bland er där ute i cyberrymden som till äventyrs inte läser Hägring 38, så kan jag lova att ni har en fullkomligt avgörande läsupplevelse framför er. För den romanen är ett konstnärligt fullödigt vittnesbörd om ambivalensen som rättighet och ställningstagande till tidens stora frågor, en skyldighet. I din arbetsdagbok från de år du arbetade med Hägring 38, som nu är efterord, vad jag förstår, i den nya utgåvan. Så beskriver du dina svårigheter och ansträngningar att hitta rätt väg in i historien om advokat Thune och de andra herrarna i onsdagsklubben. Det diskussionsforum berättelsen kretsar kring. Du klagar på att scenerna saknar den laddning och framåtrörelse som den thrilleraktiga intrigen kräver, tills du flyttade fokus från herrarna till Thunes sekreterare Matilda Wik, som är hemsökt av minnen från inbördeskrigets svältläger när hon var ung flicka. Och det är då du inser att du måste förkorta tidsaxeln för berättelsens nu. Du skriver: jag har tänt tidsaxeln som ett tuggummi och placerat scenerna för långt från varandra. Slut på citat. Och istället låter du Matilda i öppningsscenen åka spårvagn genom staden efter arbetsdagens slut med sina små vardagsdrömmar och hemligheter som också är Finlands. Jag ska återkomma till detta med tidsaxelns betydelse för dina romanbyggen, men först ställa en kanske något naiv fråga. Är grund- och grovarbetet med att skapa rotsystem för de bakgrundshistorier som gör människorna du skildrar tredimensionella, så att de tänker, talar, agerar och reagerar både på ett unikt personligt och samtidigt tidstroget sätt, att de inte blir anakronistiska, mer omfattande, blir det arbetet mer omfattande ju mer fjärran i tiden en berättelse utspelas? Advokat Thune kontra sig Thomas Brander, stjärndirigenten som är huvudperson i din nya roman Tritonus. Svaret är ja. Det där, jag har skrivit dels denna typ av romaner som Hägring 38 representerar, och till exempel romanen Där vi en gång gått, där jag har placerat handlingen i det tidiga 1900-talet, som jag ju då uppenbarligen inte har någon egen erfarenhet av eftersom jag är född 1961. Och researchen är mer krävande än då när jag skriver den andra huvudtypen av romaner jag har skrivit, som ibland har varit rena samtidsromaner som Tritonus,
eller sen romaner som tar avstamp i till exempel 1950-60-tal och sen rör sig genom årtiondena fram till nu. Det är lättare. Det kräver mycket research det också, och risken för anakronismer och misslyckanden med tidsskildring finns också när man skriver om en tid man själv har upplevt. Det finns en fälla där att man kan tycka att det är för lätt, att allt jag minns är korrekt, för minne är ju svekfullt. Min historieberättare i sig. Men det är ändå i någon mening lättare för att man har så att säga egna bilder. Mm. En egen bildvärld att ösa ur. När man sen skriver om ju längre bak det går, så finns där, det finns liksom fällor redan i vardagslivet. Alltså saker man kanske inte kommer att tänka på. Att man måste, det handlar inte bara om att studera den så kallade stora historien, veta hur de politiska förvecklingarna såg ut, hur de stora linjerna såg ut. Det handlar också om att lära sig förstå hur människors vardagsliv såg ut. Och det är krävande. Ja. Mm. Och sen finns väl en annan... Ja, förlåt. Nej, jag håller nu på med en roman som jag alldeles i början på, som utspel, som börjar i januari 1940. Denna smällkalla vinter. Och där hade jag hade skrivit 20 sidor och befann mig faktiskt inte i Finland utan i Stockholm. Så hade jag utgått från att också Sverige redan då hade börjat mörklägga sina städer. Tills jag plötsligt hittade en källa där det framkom att man bara provmörklade under vissa korta perioder under vintern 1940. Och då måste jag ju skriva om hela avsnittet och tända gatlyktorna och ta bort mörkläggningsvärdena. Så den här typen av fällor finns det. Och där har jag ju en ohygglig beundran för författare som skildrar Bellmans liv eller kejsar Hadrianus. Alltså som kan verkligen, jag upphäver inte problemen med det historiska, för jag rör mig ändå så pass nära modern tid. Allt. Min beundran för dem som kan skriva om vikingatiden eller om medeltiden eller om renässansen är väldigt stor. För att där är liksom avståndet mellan vår vardag och deras vardag är ändå större. Då skulle du nog, tror jag, uppskatta väldigt djupt Ernst Brunners svit med 1700-tals, om 1700-talet, alltså Ankarström, Sergel. Det är en lång rad romaner som är litterärt väldigt högt stående. Jag har läst en, alltså den om Bellman har jag läst, och den tyckte jag var fantastisk. Ja, ja, ja. Och den senaste om Sergel, Marmormolnet, är tycker jag den bästa hittills. Nåväl. En annan fara kan jag tänka mig med det närliggande, eller det ganska närliggande, som det slutande 60-talet när jag var ung. Jag är ju född 50, jag hade perfekt timing för det sena 60-talet. Jag var 12 när Beatles kom upp på 10 i topp med Love Me Do. Så att hela vägen så var Beatles som en metronom som fick mig att hålla takten i min väg mot vuxenvärlden. Ja, sen hade du varit 17 år när festivalen i Monterey var, och 19 år när Woodstock var. Ja. Jag fick ibland frågan då när jag skrev romaner om just 60- och 70-talet att när skulle jag, om jag hade blivit född något annat år och in i någon annan epok, när skulle jag vilja bli född? Och då svarade jag en tid att jag hade gärna varit född 10 år tidigare, alltså 1951. Så att jag hade liksom varit tonåring när allt hände i musiken, till exempel då på 60-talet. Ja. Sen brukar jag tillägga att jag har väldigt svag karaktär och är ganska lynnig och lätt påverkad. Så att jag tror också att jag räddades från att flippa ut på olika sätt. Jag har varit föddes 10 år sedan. Ja. Du, sen tänker jag att en annan fara kan vara att man blir så förtjust i en tidsepok som den. Att man, om man inte själv har egna erfarenheter och rätt tajmade, så kan man belamra berättelsen med tidsmarkörer så att liksom berättelsen kvävs av all dekor och all rekvisita. Alltså den faran måste väl en författare som du, som skildrar hela 1900-talet i Helsingfors, ha
Jag tycker jag lite gjorde det här felet i början, alltså om jag nu skulle få skriva om min första roman, Drakarna över Helsingfors, så skulle jag använda lite färre musikmarkörer. Där är så mycket Led Zeppelin och Beatles och sånt att det för en människa av en äldre generation eller en klart yngre generation så blir det blir lite främliggörande nästan, så mycket tidsmarkörer. Sen en spännande sak det är att jag har haft en teori om att realistiskt lagda författare ofta tycker att den epok eller den årtionde då de har varit barn är det mest magiska som finns. Och för mig är det just 60-talet. Medan jag däremot alltid har misslyckats, tycker jag själv, eller åtminstone delvis misslyckats med att skildra det 1980-tal där jag själv var ung. Och nu tänkte jag när jag läste här i vinter Lydia Sandgrens samlade verk. Hon är ju för sig så ung så hon är väl till och med född i skiftet 80-90-tal. Men hon skildrar 80-talet med samma känsla för 80-talets magi som jag alltid har velat uppnå och hoppats ha uppnått med 60-talet. Medan jag då på något sätt alltid har tyckt att vadå 80-talet, vad är det att skildra där? Och sen när någon som är massor yngre än jag gör det så finns plötsligt det där skimret och magin där. Mm. Ja, det är en enastående debut, det är det. Ja, vi läser ju alltså historiska romaner, även kontrafaktiskt. Jag läste härom sistens den franske författaren Laurent Binets roman Civilisationer. En kontrafaktisk roman där han vänder på den här kolonialhistoriska steken och låter en inkafurste på flykt efter ett nederlag i ett tronföljdskrig lägga under sig Europa på 1530-talet. Vi läser ju alla historiska romaner med facit i hand. Men att vi till skillnad från romangestalterna vet hur det kommer att sluta är inte något problem i sig, tycker jag. Tvärtom ökar vanmakten inför de människor man läser om, inför deras förvillelser och världens kommande öden, berättelsens laddning för mig. Som vi sa förut, kulturfrämmande element idag blir hot mot folkstammen imorgon och blir undermänniskor som måste utrotas i övermorgon. Det är så vi vet att det var som skedde. Och i den svavelgula himlen tar din namnlöse berättare med läsaren på en helt otrolig resa från det slutande 60-talet som var mitt till vår tid som du kallar, jag citerar, en svart framtidsgrotta där våldet och de kommande krigen rörde sig som flackande skuggor. Finns det då för dig en förpliktelse för konsten, för dig som författare, som är större än konsten, alltså ett direkt ansvar för historien? Det där är en jättesvår fråga, en jätteviktig fråga. Jag har haft perioder i mitt liv och jag har, alltså en del av mig vill säga och tänker ibland att romanen är sig själv nog. Jag var fascinerad av romaner när jag var barn eller liksom tonåring och började läsa dem och inte hade minsta plan ännu på att skriva dem själv. Så har jag ägnat en stor del av mitt liv åt dem och är liksom väldigt långt beredd att försvara romanen i egen rätt, så att säga. Men samtidigt, jag har journalistbakgrund. Jag har alltid varit djupt historieintresserad. Jag är också en politisk människa och en politisk författare i någon mening. Även om jag inte är partipolitisk eller uttalat ideologisk. Så när jag till exempel, oavsett om jag har skrivit historiskt om 1900-talets fasor och förseelser eller mera i samtiden, jag upplever att man har ett ansvar som realistisk romanförfattare. Till exempel när jag skriver om Finlands 1900-talshistoria som var så komplex och komplicerad och så brutal eftersom vi hade först ett inbördeskrig där vi också slog oss fria från Ryssland och sen tvingades utkämpa två krig mot Sovjetunionen och sen ännu måste vår tröttkörda armé 1944-45 jaga ut Wehrmacht ur Lappland. Den där historien är så komplex och blodig och har påverka alla släktar och familjer i Finland. Det finns liksom ingen släkt och familj som går fri, som har undvikit att påverkas
av detta. Och det gör att när man skriver om de tiderna har man ett ansvar. Man hittar på och man fabulerar. Men jag har varit väldigt noga med att tänka så att jag har någon svarat eller sagt att jag skriver om händelser. Jag använder mig av en plausibilitetsteori. Jag skriver om händelser som kunde ha hänt och som med största sannolikhet också har hänt. Så man har ett ansvar. Det är inte, för mig är inte historien, jag skulle inte klara av att till exempel bli historisk satiriker, alltså skriva en historisk satir. Det liksom, jag strävar till att gå djupt i människorna och mina människor är fiktiva, men de är grundade i den där epoken jag skriver om. Och jag hoppas innerligt att jag gör dem och epoken rättvisa. Och en av de stora utmaningarna är ju till exempel att inte applicera vår tids efterklokhet på den berättelse man skriver. Att när jag till exempel skrev Hägring 38 så är flera av de här männen i onsdagsklubben, de lutar starkt högerut och är till och med nazistiskt anfäktade. De har inte facit på hand. Det är lätt att döma dem i efterhand, men i länder som Finland och Sverige i slutet av 30-talet så var borgerskapet hade gamla kopplingar till Tyskland. Tyskland hade varit kulturnationen par excellence tillsammans med Frankrike i Europa. Delkis. Efter Versaillesfreden. Och det gjorde att folk inte liksom, det bidrog till blindheten inför vad Hitlers Tyskland egentligen var. Det var, för många gick det upp alldeles för sent. Men jag måste skriva de här gestalterna. Jag minns att vissa meningar jag skrev kändes ruggiga att skriva. För att jag måste skriva dem utan detta facit på hand som jag har. Det vill säga att nazistregimen var närmast total ondska. Ibland så nu här under det här samtalet så börjar jag få för mig att du har hackat in i min hjärna, för att det leder steg för steg längs den stig som jag har höjt upp. Hacker. Ja. Får jag skjuta in en sak här? Ja. Du nämnde Laurent Binets bok Civilisationer. Och den har jag läst. Jag har läst recensioner av den boken i svensk press och lagt den. Den finns liksom högt på min läslista, därför att jag har hela mitt liv. Jag läste som barn. Det var någon pojkbokserie som utspelades på Yucatan-halvön i Mexiko. Ja. Jag kommer inte ihåg vad hjälten hette, men den pojkbokserien gjorde ett Yucatan. Yucatan, exakt. Och den läste jag och det väckte ett intresse i mig som har hållit i hela livet på det sättet att jag har läst kopiöst med böcker om både inkor, major och aztekar bland annat. Och också ännu äldre kulturer som toltekarnas, olmekarnas. Jag skrev om civilisationer i Göteborgs-Posten. Så det kan du nog hitta om du googlar. Det ska jag googla. Ja. För den här tanken att inka-kulturen skulle ha invaderat Europa på 1500-talet och applicera sina normer, den är fascinerande och jag vill se vad Binet har gjort där. Ja, det är väldigt roligt, alltså det är underhållande. Det är väldigt mycket Umberto Eco, nu ska vi ha roligt med historien, och ibland så rinner det iväg och de historiska referenserna och parallelliseringarna och omkastningarna blir till slut några för många. Men det är ett väldigt svung. Och precis som i dina romaner, enormt genomresearchat. Men han är en relativt ny författare, så att man får ge honom the benefit of the doubt vad gäller självförtjusning. Det är ju en... Alltså, jag undviker självförtjusning, tar ett helt författarliv. Ja. Jo, när vi kommer nu in på detta med solidariteten gentemot de karaktärer, de människor, dina gestalter som är ett av dina främsta kännetecken som författare. Det är helt avgörande för mig som läsare, är min övertygelse om att konsten, litteraturen kan skänka en djupare förståelse av historien och vår egen belägenhet i den pågående historien. Genom att gestalta
enskilda unika människors öden på deras egna villkor. Alltså att se världen och tiden inifrån dem med deras ögon i all deras komplexitet och bristfällighet. Lars Ahlin formulerade den konstnärliga solidariteten med de människor som gestaltas så här. Det gäller att överskrida utan att överge. Och då, ja, hur ser du på detta? Delar du den synen på författarens och berättarens uppgift? Eller har jag bara projicerat min egen övertygelse om konstens och litteraturens roll på dina romaner när jag läser dem? Jag tror inte det. Jag tror att vi delar syn där. Och den här, man vet ju aldrig själv som konstnär och som författare liksom hur långt man lyckas. Men jag vet vilken strävan jag har haft. Och den har varit att vara obetingat. Det är ju svårare att vara solidarisk mot romanernas bad guys och bad girls än det att vara mot the good guys. Men jag arbetar ju väldigt mycket med gråzoner och gråteckning och nyanser. Och tror väldigt hårt på det här att också den godaste av människor har också stråk av ont i sig. Och också den ondaste människa har nästan alltid något gott stråk i sig. Så den här komplexiteten försöker jag alltid få fram. Och mer faktiskt, ju mer åren har gått. Ska vi säga, mina romaner har kanske hade mina tidigare romaner lite fler liksom mustiga anekdoter än mina senare har. Och jag har offrat anekdoterna i en strävan efter att komma djupare, alltså gå vertikalt i personen. Och det är det jag nu kan känna när jag fyller 60 i sommar och tror att jag har några riktigt bra romaner i mig ännu, men kanske inte längre oändligt många. Så den strävan jag har kvar och där jag vill nå ännu längre är just detta att nå ännu djupare i människorna. Oavsett om jag skriver i nutid, i samtid eller om jag skriver historiskt. Då kan jag som är 11 år minus 10 dagar äldre än vad du är intyga att dina romaner vet mer om åldrandet och än vad du själv gör. Det är ingenting man rekommenderar till unga människor helt enkelt. Det blir inte bättre. Det där är mycket fint för att det är liksom det är också en sak som på något sätt har varit meningen för mig med berättande, alltså med romaner och med noveller. Jag minns att redan när jag började i någon tidig novell, jag började ju som novellist och han ger ut 2 novellsamlingar innan den första romanen kom. Så redan i novellerna hade jag en sån här upplevelse att nu skrev jag någonting som jag inte visste att jag tänkte. Det vill säga berättelsen avslöjar sig som klokare än vad jag är. Och det upplever jag fortfarande att finns i berättande. Att romanen blir klokare, åtminstone i gynnsamma fall så blir romanen klokare än den ganska påvra människa som har skrivit den. Det tror jag är absolut sant och att det är faktiskt den minsta gemensamma nämnaren för alla intressanta författarskap tror jag. Att de som med Lars Ahlin överskrider och inte överger. Utan att överge. Ja, det är jättefint. Jag har läst något av Lars Ahlin, men det där citatet kände jag inte till. Det är jättefint. Ja, det är det. Och det var han som också skrev skriv svagt om de svaga. Ja. Alltså Lars Ahlin är för mig en av de absolut största någonsin överhuvudtaget. Det kommer du, när du blir så gammal som jag, så kommer du uppskatta det. Då var det här med tidsaxeln igen. I ditt öppna brev till Joa Ikkonen så skriver du att du börjat skriva din nya roman Tritonus hösten 16 och visste från början och att du visste från början att du ville placera berättelsen i gränszonen mellan nutid och nära framtid. Romanen förelåg alltså så gott som klar redan i januari 2020. Men när coronaepidemin förvandlades från hot till realitet, skriver du, blev du tvungen att göra någonting åt romanens tidsaxel. Så här skriver du. Jag förstod omedelbart att ett 2020 utan pandemin, det finns inte. Inte någonstans i världen.
Alltså började jag omarbeta tidsaxeln. Jag inte bara flyttade den, jag sträckte också ut den i tiden till en vag postpandemisk tid där rädslan fortfarande pyr. Alltså, i historiska romaner så sträcker du genom researchen, så gör du bakgrundsstudier för att mätta dina karaktärer. I den här samtidsberättelsen ger du den nerv och framåtriktad energi genom att sträcka ut tidslinjen in i en vag nära framtid. Detta är, skriver du, det mest faustiska jag haft att göra som författare. Ja, och jag tror många med mig där ute framför sina datorer och paddor gärna skulle höra dig beskriva vad i det faustiska i den utsträckta tidsaxeln består lite närmare. Det var så här. Den här romanen som du nyss sa, eller du citerade mig, den låg färdigskriven i januari 2020. Och då har jag haft för vana att göra en sista bearbetning. Ofta kommer mina böcker ut i augusti-september och då gör jag en sista bearbetning på våren. Och den har nästan alltid varit rent språklig. Men nu satt jag med en samtidsroman där den Tritonus är ju indelad i en höstavdelning. Hälften av boken utspelas på hösten från oktober till december. Och den andra hälften på sommaren i juni-juli. Och det var ännu i januari 2020 så var det hösten 2019 och sommaren 2020. Problemet var ju bara att sommaren 2020 i min roman då, så som den såg ut i råversion, så gick folk på svettiga spelningar, gigs på pubben där det lokala rockbandet Rainbow spelade. Man gick på kammarmusikfestivalen. Det var EM i fotboll för herrar och Finlands landslag var med för första gången. Det fanns hänvisningar också till det. Och jag insåg att det här går ju inte. Och då hade jag jobbat i 4 år med den här romanen och ville ju absolut inte att den skulle gå till spill. Så jag gjorde det enda möjliga. Man kan nämligen inte, det här är också en av romanskrivandets hemligheter. När man väl har skapat en värld så har man skrivit in tiden också i personerna, också i undertexten, också mellan raderna. Så man kan inte trycka tiden bakåt. Men det som gick att göra var att tänja ut tidsaxeln och flytta berättelsen. Den tar fortfarande avstamp i 2016-2015 och terrorattacken i Bryssel till exempel. Som dirigenten Brander undkommer bara med nöd och näppe. Men så sträckte jag helt enkelt ut den så att den utspelar sig i någon slags nära framtid. Och när jag skrev berättelsen så tänkte jag att okej, det här är kanske hösten 20 och sommaren 21. Då visste ju ingen av oss alltså för ett år sedan att den här pandemin skulle bli okej, hade vi varit historiskt lyhörda så hade vi vetat att också spanska sjukan höll på i år och kom i vågen. Men vi tänkte kanske optimistiskt förra våren att sommaren, sen är det här över. Och nu hade det dragit ut på tiden så att nu tänker jag mig att Tritonus kanske utspelar sig hösten 22 och sommaren 23 eller någonting i den stilen. Jag kan tänka mig att en annan faktor var att som gjorde det där, alltså inte lättsinnet, men illusionen om vår relativa osårbarhet. Alltså att den illusionen var född ur det välfärdssamhälle som vi pandemin avslöjade hade raserats och plundrats ut. Och styckats upp och sålts ut till lägstbjudande under 25 år. Och nu såg vi plötsligt att det höll inte, dammen höll inte. Fördämningarna brast. Och det tror jag också hade ett väldigt inflytande på den svenska strategin. Pandemistrategin. Att den också hade sina materiella orsaker, det här mumlandet och handfallenheten. Nåväl. Jag skulle säga, om jag får kommentera, ja. Skulle jag säga att det har hänt liksom två väldigt omvälvande, eller det har hänt så mycket omvälvande saker i världen de senaste åren, men redan innan pandemin så exploderar ju klimatkrisen som i och för sig har funnits redan länge i människors medvetande. Mycket tack vare Greta Thunberg, men liksom den verkligen gjorde det. Och de här två sakerna tillsammans, alltså den
den skärande medvetenheten om klimatkrisen hos de flesta av oss. Och pandemin så har ju gjort, åtminstone tänker jag nu, att dithän dit vi hade kommit någon gång 2016-2015, att många människor med resurser tyckte att det var vardag att liksom åka på 5 dagars förlängd veckoslutsemester till Bali eller till ständigt nya storstäder världen över. Det var liksom, vi hade byggt någonting som inte kunde hålla. Och vi skulle komma ihåg att det var någonting som var byggt för knappt ens en promilla av världens människor. Det var liksom den rikaste minoriteten. Och den promillen lever på lånade pengar på lånad tid. Det är ju så. Så det är ett Alex verkligt korthus. Alex Schulman skrev en ganska fin kolumn, var det nu han skriver, det är i Expressen. Ja. För bara några veckor sedan när den här jättekontainern hade lagt sig på tvären i Suezkanalen så skrev han att det var liksom den ultimata bilden för vad det vi har gjort. Vi byggde ett skepp så stort att det inte ryms i hela världen. Ja. Du, ett av dina kännetecken som författare är ju att du aldrig skriver läsaren på näsan utan etablerar dina tidrum och dina karaktärer indirekt som ju livet fungerar. De finns ju där med sina erfarenheter, med sina drömmar, med sina misslyckanden, med sina förvillelser. Och det är det som gör dem tredimensionella. Så du talar inte om att det här är en människa som är förvirrad och inte vet och står inför en situation som han eller hon inte kan bemästra. Och det indirekta sättet, det visar du, det etablerar du, detta sätt att etablera dina karaktärer och dina berättelser indirekt, visar du i inledningen till Tritonus, där jag då har bett dig läsa upp ett avsnitt för att demonstrera detta. Ska jag göra. Just så där försöker jag i alla fall att göra. Du har alldeles rätt. Här är då ett kort avsnitt från början av romanen Tritonus. En bit bort, nära tomtgränsen, stod bastun uppe på sin klipphäll. Den var inte dålig den heller, brasrum och pantry och extra duschrum. Branders barndomsvän, arkitekten Sandmark, hade också designat en bubbelpool som gjutits in i en sänka i berget utanför. Breda trätrappor med gedigna räcken ledde ner till stranden och det fanns nya kistbryggor vid både gäststugan och bastun. Stället hade kostat Brander 700 000 euro. Och efter nybygget och renoveringarna skulle det vara värt ännu mer, trots att fastighetspriserna sjunkit rejält. Han hade svårt att förstå att han fortfarande var så rik, och ännu svårare att förstå varför det inte gjorde honom gladare. Allt han ägde kändes som någon annans, och han var inte lycklig, men inte heller rädd. När han öppnade ytterdörren flög en fladdermus in i vardagsrummet. Först trodde han att det var en liten fågel. Men det var fel sorts tystnad och fel sorts vingfladder. Han förstod att det måste vara en läderlapp. Någonstans hade han läst att de parade sig om hösten och sov sig genom vintern och så skedde befruktningen med fördröjd verkan på våren. Borde de inte ha dragit sig undan för övervintring redan? Men det hade varit en varm höst. Antagligen fanns det fortfarande gott om insekter. Fladdermössen kunde äta många hundra per natt. Han visste att de bets. Och att betten spred svåra sjukdomar. Han tände alla lampor och fladdermusen flög rastlöst fram och tillbaka, strök tätt förbi hans ansikte. Den gjorde det gång på gång, undvek honom med hjälp av sin radar. Han visste att den skrek hela tiden, på en frekvens nästan ingen människa kunde höra hur musikalisk hon än var. Brander rör still och följde fladdermusen med blicken och såg hur den satte sig högt uppe på väggen. Han tog sopborsten och petade på djuren med skaftet. Läderlappen satt kvar, torr och gråbrun och orörlig, och han övervägde att trycka till den med borsten, döda den. Han tänkte på den blinda viljan att överleva, den som finns hos allt levande, och på betten och sjukdomarna, och vågade inte. Där får vi veta
att Thomas Brander har levt ett skyddat liv. Han har levt på toppen. Han, ja, de bits och så, och då blir det svåra sjukdomar. Alltså han, det är någonting han har läst och uppfattat, men han har inte konfronterats med de stora farorna. Vi vet också att de sjukdomar han talar om, det vet vi vilken sjukdom det är. Det är pandemin, dess mytiska början, dess mytiska uppkomst. Ja. Och det gör också att vi vet att detta är ett bleknande minne. Detta med fladdermössen och sjukdomarna som finns kvar. Hotet finns kvar. Allt sammans finns kvar, men är nu förbleknat som minne. Och det var exakt det jag var ute efter. Det tycker jag är ett fantastiskt, lysande och illustrativt exempel på hur du berättar på ett sätt som gör att människorna och din berättelse behåller sina hemligheter. Du serverar inte allting på en gång, utan det kommer in köksvägen. Det blåser in genom fönstret i form av en fladdermus. Och det tror jag är en av orsakerna till att dina romaner är bestående. Jag försöker ju göra så, och nu inser jag, när jag lyssnar på dig nu, så inser jag att jag svarar aldrig på, egentligen jag gav ett väldigt indirekt och inte helt utförligt svar på din fråga, vad det var så faustiskt förra våren med att flytta tiden i Tritonus till en nära framtid. Och det faustiska var givetvis att medan jag satt och gjorde det, så växte pandemin och blev allt mer härjande runt om i världen, och människor insjuknade och dog. Och där satt jag liksom, då hade jag inte det här arbetsrummet ännu, jag satt i mitt hem i en annan del av Helsingfors och skrev den här boken. Och jag kan ju också tycka, man gör ju många grejer som författare, tycker jag, eller jag gör många grejer som författare, det är intuitionen som talar, som ofta är klokare än, och vet mer än ens rationella jag. Och nu kan jag ju tycka att det är lite kusligt att jag i oktober 2016 skrev den här inledningsscenen utan att veta att inom några vad år... Vad som komma skulle, precis. Tritonus då är en musikalisk term för det dissonanta så kallade djävulsintervallet. Och... även namnet på den överdådiga skärgårdsvilla romanens huvudperson, stjärndirigenten Thomas Brander, låter bygga långt ut i skärgården där vi just var i interiörscenen som du läste upp. Göteborgs-Postens kritiker Mikaela Blomqvist skriver någonting som jag tycker är väldigt precis om bygget. Casa Tritonus, som man döper det till, framstår som ett monument över dirigentens ensamhet snarare än hans gärning. Smaklöst, skrytsamt, tomt. Väl stränga och hårda ord. Jag menar nog att Thomas Brander också är en komplex och motsägelsefull människa med egenskaper som gör honom värd att lära känna. Det menar jag nog också. Ja. Och då, men jag undrar, vad var det som gjorde att du valde att förlägga din berättelse om den såriga men gryende vänskapen mellan honom, den berömde konstnären, i början av sin utförsbacke i karriären, och hans granne, kuratorn, den påstridige kuratorn Reidar Lindell, local hero och tillika musiker, fast i ett dassigt coverband till skärgården vid namn Rainbow, som alltså existerar i verkligheten. Bandet Rainbow? Ja. Ja, det fanns ett band som hette Rainbow som var före detta Deep Purple-gitarristen Richie Blackmores band. Okej. Så det är inte ett coverband som... Jag spelar själv i två coverband, men de heter inte Rainbow, och jag har inte valt mina egna coverbands repertoar åt Rainbow, utan snarare försökt ge Rainbow en sån här lite
lite mishmashig repertoar. Okej, ja, just det. Det har du. Ja. Det här med att placera berättelsen ute i skärgården. Jag förstår ju då, alltså postpandemiskt, människor har flytt städerna och den rörelsen ut från städerna och smitthärdarna. Men det måste säkert ha funnits ett annat skäl också till att, var du trött på Helsingfors helt enkelt? Nej, jag är inte trött på Helsingfors, men vi ska komma ihåg, vi är på helt rätt spår här alltså, för att idén och romanbygget startade ju redan innan pandemin. Så sen hade ju faktiskt skett, som du säger, att det finns en flykt nu. Senast idag såg jag en rubrik i en tidning att utflyttning från alla nordiska huvudstäder. Alltså då varje nordisk huvudstad tappar i invånarantal nu att utflyttningen är stor. Men det här visste jag inte när jag började skriva romanen 2016, utan det var helt enkelt, det var en personlig långvarig dröm det handlar om. Alltså jag, den miljö i världen som jag tycker jag känner och känner väldigt starkt för vid sidan av Helsingfors, så är den sydfinländska skärgården. Jag har haft hus och tillbringat inte bara somrar utan också höstar och vårar i skärgården ända sedan 1988, alltså i snart 33 år. Först hade jag i över 20 år stuga på en ö och sen skilde jag mig och allt måste byggas på nytt, och nu har jag haft i 5-6 år stuga på en annan ö. Så jag drömde i många år om att skriva en skärgårdsroman, att placera en roman i det här lilla, kanske på sätt och vis mer lätthanterliga samfundet där saker och ting blir väldigt tydliga jämfört med storstadens mångfald och komplexitet. Så det är helt enkelt en gammal personlig författardröm jag har förverkligat när jag har placerat en tonus i skärgården istället för i Helsingfors. Helsingfors finns ju med i Branders och andras minnen. Både Brander och Lindell är födda och uppvuxna i Helsingfors. Men Helsingfors spelar onekligen en mindre roll den här gången, men jag är inte trött på stan. Och den roman jag nu har påbörjat och hoppas få färdig om några år, så utspelar det återigen i ett historiskt Helsingfors. Jag tänkte att vi nu skulle avsluta, det börjar lida mot sitt slut, men jag skulle gärna vilja prata med dig lite grann mer, eller få dig att berätta lite grann mer om det här nya romanprojektet som jag tycker låter så intressant. Som jag förstår det så är alltså tidrummet från mitten av mars 1940 till midsommaren 1941, då fortsättningskriget. Det som i finsk historieskrivning väl kallas mellanfreden. Det kallas mellanfreden i finsk historieskrivning, ja. En mycket bräcklig sådan. Kanske kommer berättelsen, nu är jag alldeles i början så jag kan inte säga något tvärsäkert, och jag kan inte heller säga för mycket, för där kommer författarskrocket, författarvidskepelsen in. Pratar jag sönder boken kommer jag inte att klara av att skriva den, men just den här tidsaxeln, möjligen så att jag fortsätter lite in i fortsättningskriget, kanske till hösten 1941. Och jag har undvikit krigen, som jag redan sa, i mina romaner, för att farfar och morfar dog där och det har varit så laddat i min släkt. Men nu, året då jag fyller 60, så känner jag mig redo. Men jag går så att säga lite en omväg, för jag skriver om den här bräckliga, märkliga perioden av någon slags fred eller vapenvila med Sovjetunionen som vi då hade mellan mars 40 och midsommaren 1941, samtidigt som världskriget ju fortsatte med inte bara oförminskad utan förvärrad kraft runt omkring oss. Den här våren 1940 när Finland försöker stapplande ta sig på fötter igen efter vinterkriget, så tar ju Tyskland först Danmark, sedan Norge, sedan Belgien, sedan Holland, sedan i juni Frankrike. Sovjetunionen går in i Baltikum. Det är liksom, det är en förfärlig tid. Och jag har länge fascinerats av den tiden just i Finland när vi då hade ett slags fred. Men 27 000 män hade redan dött. När man skulle göra jordbruksarbete sommaren 1940 så fanns det liksom luckor överallt. Det behövdes mera finsk talkoanda än någonsin för att
på många gårdar så hade sönerna inte kommit hem. Det är en väldigt märklig tid. Och jag vill försöka skildra det så som jag brukar via till synes ganska vardagliga människor och deras öden. Jag kommer ihåg att min fru och jag tillbringade från slutet, var på landet i huset på landet från slutet av mars till en vecka 10 dagar in i augusti, i stort sett hela tiden, av karantänskäl. Då så var vi ju tvungna att åka in till stan. Och då blev det var ju en oerhört egendomlig upplevelse. Alltså, hela stan, det man förknippar med stan, liv, rörelse, kaféer, alltså det var ju satt ur spel. Trots att, jag menar, i Sverige var det ju väldigt light jämfört med någon annanstans, vad jag förstår. Va? Ja. Men ändå så var det denna tystnad, denna tysta vår. Med, alltså där stan var som en arkitektmodell under en sån här plastkupa med liksom människor utplacerade så här, va, och den känslan förstår jag när du i din brevväxling med Itkonen, att den känslan blir på något sätt en resonanslåda eller en klangbotten för den här nya romanen där, alltså, Helsingfors är instängt, avskuret, ja, tyst. Det finns i brevet jag skrev till Itkonen, så beskriver jag en vacker men iskall aprilkväll i fjol. Och vi hade ju då en liksom väldigt sträng lockdown i Helsingfors. Och jag bor alltså på Skatudden, som är en väldigt centralt belägen stadsdel ute på ett näs alldeles strax bredvid Helsingfors, kärnan i Helsingfors centrum, city. Och jag gick den här kalla men soliga aprilkvällen, så gick jag in till centrum och gick längs Esplanadparken och längs Alexandersgatan. Och jag måste säga, som infödd helsingforsare och en människa som ändå i någon mening alltid har varit förälskad i sin hemstad, att så jag var nära att börja gråta. För det var stendött. Det var som efter att då när man i vår ungdom talade om rädslan för vetebomben, alltså bomben som skulle ta bort alla människor men lämna byggnaderna intakta. Det var så det såg ut. Mm. Och då gjorde jag förstås, då drog jag parallellen, eftersom jag just då satt på Finska nationalbiblioteket och läste om andra världskriget. Att det här är en tuff tid och det är fruktansvärt tungt. Men tänk att från 1939 till 1945, i 6 års tid, hade människorna i de flesta europeiska länder ingen normal vardag. Mm. Ingenting var normalt på 6 år. Mm. Den parallellen. Ja, du sa inledningsvis när vi snackade ihop oss före sändningen, så sa du att du satt där med papperslappar med anteckningar och att det går fruktansvärt trögt och så. Finns det någon enda mening från någon enda av de här papperslapparna som du skulle kunna drista dig att läsa upp, för att i så fall skulle vi bli först i världen? Ja, du inte? Jag har inne i maskinen en del, men jag vågar inte. Nej. Där går gränsen för den här författarvidköpelsen. Gör jag det så är det kört. Okej. Du ska ha hjärtligt tack. Du också. Så ska du också veta att jag har varit i Lahtis, jag har varit på andra ställen i Finland, men jag har aldrig varit i Helsingfors. Men eftersom jag läser allt du skriver, så tycker jag inte att jag behöver det heller. För att jag har varit där så många gånger och i så många olika tidsepoker. Men jag ska råda bot på denna lucka i min bildning. Kommer du över så bjuder jag på ett glas. Det hoppas jag. Ha det bra, Kjell. Ha det bra. Hej då. Hej då. Hej.